Tja! Ja, alltså ni kanske har hört att jag skulle börja med det här, alltså när Alex svarar på frågor. Att jag skulle liksom, jag har skrivit väldigt mycket på min blogg om saker så här, fråga vad ni vill, jag kommer svara på allting, och jag har ju liksom ändå skrivit sen day one, sen jag började med min omvandling och allting på bloggen. Men jag vet att alla ni där ute inte hänger med, och det är inte alla som har liksom varit med från början heller och sådär. Och då tänkte jag bara att alltså, det är jävligt skönt, jag får ju liksom frågor dagligen. Det är jävligt skönt att bara kunna sitta så här och öppet och snacka om allting. Så jag har skrivit en lista på frågor som jag fått. Jag ska försöka gå igenom bara typ så här 4 snabba här innan jag får fullt minne på telefonen igen. Så kanske jag låter lite stressad när jag snackar. Men okej, alltså första jävligt enkel fråga. Packer, alltså jag brukar lägga upp bilder ibland när jag står i kallingar och så ser man så att jag har utfyllnad i byxorna liksom, som jag har. Åh jävlar. Och då är det så, men vad har du lagt i kallingarna? Vad har du för något i byxorna liksom? Vad är det för någonting? Ja, men det heter en packer. Och de görs i olika material. Det finns så här mjuk, hård, alltså silikon, you name it. Och den som jag har heter Mr. Limpy och det är en XS, alltså tro mig, det räcker. Jag beställde nämligen, alltså jag bara, nu jävlar ska jag go big här. Jag beställde en medium, och eller var det large tror jag, alltså den var för stor, alltså det gick inte att ha den i brallorna alltså. Så då vet ni det, googla Mr. Limpy, eller typ bara Packer efter M, så kommer det upp allt möjligt skit. Och när vi ändå är inne på de svängarna om nedre delarna där, så har jag också fått frågor om, ska du operera dig där nere? Alltså har du gjort en nedre operation? Och då säger jag återigen att jag har inte gjort en nedre operation. Jag har inga planer på att göra det heller nu. Jag har absolut, alltså det kommer dagar som jag tänker på liksom, hur skulle det vara? Alltså om jag fick välja så skulle jag alltså biologiskt ha fötts med det där nere. Och det går ju dagar då jag kanske tänker på det ibland liksom, eller har tänkt liksom, hur skulle det vara, bla bla, alltså massa saker liksom, att jag skulle kunna ge min tjej ett barn på det sättet, och alltså the easy way liksom, men sådana grejer. Och jag känner bara, det där har jag kommit över för länge sedan och accepterat att det här jag kommer liksom, jag kommer inte kunna ändra på de grejerna. Det är liksom meant to be så som det är nu, och bara släppa det här liksom. Annars tror jag att man kan bli ganska galen om man hela tiden strävar efter någonting som liksom, det kommer aldrig hända på det sättet. Men jag är öppen för nedre operation, men jag är däremot väldigt, jag vill inte stänga några dörrar, men alltså det är ganska långt bort. Det här är någonting som alltså nu tror jag inte det kommer hända på flera år. Alltså jag är inte så deep insatt i hur det funkar. Jag har nyfiket kollat lite. Men när de började prata om det på min utredning, så vill du se hur det ser ut? Jag bara nej, jag vill inte se någonting. Jag är bara intresserad av att ta bort mina bröst. Det är det enda jag är intresserad av. Så att då vet ni det. Jag har som sagt inte uteslutit det, men jag har inga så här, jag vill göra det, för att det håller inte de kraven som jag har. Alltså det här hör inte heller dit, men det är allmänna frågor här. Mitt ADHD frågetecken liksom, vad tar du för medicin? Jag har ju ADHD, alltså koncentrationssvårigheter, och alltså väldigt hyper, inte väldigt hyper, men hyper, och det här påverkar varandra liksom. Alltså min koncentration blir ju påverkad hela tiden för att jag är som jag är, och liksom go, och jag funkar bäst när det är, alltså jag har faktiskt märkt det nu, alltså jag är lite så här, alltså antingen är det helt lugnt, eller så ska det vara helt, alltså go, alltså det ska vara 180. Det är skitjobbigt, för att jag har typ inte riktigt något mellanläge. Jag börjar ju liksom landa i ett mellanläge, men jag har inte riktigt ett läge där jag kan göra saker typ, lite bara, utan det ska vara all or nothing liksom. Men det är ändå ganska bra. Det här är liksom min drivkraft. Så jag har gjort ADHD för mig liksom, det är något positivt för mig just nu. Och jag käkar ingen medicin. Jag har provat allt. Jag har provat Ritalin typ, Concerta. Jag tror det är Stratera.
Och sen nu sista Elvanse. Men i och med att jag känner inte att jag har ett jobb eller har haft sysselsättningar där jag behöver ha en medicin som ska gå in och hjälpa mig mentalt och styra de här grejerna. Utan jag har kört på som vanligt och liksom provat att ta medicinen och bara känner att jag blir så här. Om jag är här, det blir zoom. Jag blir liksom helt off. Jag vill inte känna en känsla som får mig att känna att det här är inte jag. Eller som jag känt så här, alltså det kryper hela kroppen, så här, obehag. Ännu mer, lite mera, hur fan ska jag förklara? Alltså jag har bara känt att jag inte är jag. Och jag vill inte känna så, för det var sjukt obehagligt. Och jag vill inte ha det här ruset i min kropp liksom, utan alltså mitt hjärta slog väldigt snabbt. Jag tappade aptiten. Jag kunde skita i saker. Jag kunde skita i saker. Nu har jag så här. Jag kan försöka koppla av och liksom, jag gör bara en grej idag. Eller så här, ja, inte någonting. Och sen har jag de dagarna där jag gör allt. Men om det blir så att jag ska ta en medicin som gör att jag bara, nej men vet du vad, fuck it. Skit i det, vi tar det sen, det är inga problem. Alltså, då kommer det aldrig bli gjort. Utan jag säger, jag tar en sak. Vad ska göras? Jag gör det på en gång. För att annars så sitter det här uppe och då blir jag galen. Det var det om ADHD. Medicinen, alltså jag tar ingen medicin. Jag kan säga vad jag tar. Jag tar en medicin för att jag har sömnsvårigheter i alla fall. Och det är ju Propavan. Och det är någonting som jag käkar hela tiden. Alltså jag har ätit det ganska länge. Hur vet man att man inte ångrar sig? Alltså hur vet man 100% att man inte ångrar sig om man gör en omvandling? Alltså typ att man byter kön då, eller? Ja, det var väl det personen frågade här. Hur vet man att man inte ångrar sig om man är... Alltså att man genomgår en omvandling och liksom jag är transsexuell och så kör man all the way. Börjar med operationer, behandlingar och grejer. Alltså det här är jättesvårt. Jag kan inte tala allmänt för hur andra känner, vad andra tänker och tycker och vill och har upplevt liksom. Utan jag kan bara tala för mig och från mitt hjärta så kan jag säga att jag ångrar ingenting. Jag kan däremot tänka, varför kom inte jag på det här tidigare för? Och alltså jag kommer inte ens, alltså jag minns ingen annan tid, jag minns ingen annan Alex än den jag är nu. De här känslorna som jag känner har jag alltid haft, har jag alltid känt. Jag har liksom sett mig som den jag ser nu, men det är inte först nu jag liksom kan utspegla det. Det är inte nu, först nu som liksom det bara skriker det om hela mig liksom. Allt, alltså det största steget för mig, det var operationen. Ni fattar inte så vilken jävla lättnad. Så jag kan säga för min egen del att jag ångrar mig inte. Det finns ingenting jag ångrar. Jag var stensäker på det här. För att jag har alltid velat, vad ska man säga, alltså jag trodde att jag var en pojke när jag föddes. Jag har skrivit om det på bloggen också. Jag sa ju att jag hittade på att jag hette Kalle och sa att alltså jag har ingen snopp för att jag tappade när jag föddes. Alltså jag är en kille liksom, vad fan. Det här är jag är en pojke. Och sen blev man ju indelad i de här grupperna då, när det började liksom, tjejerna och killarna. Och jag fattar ingenting. Alltså varför jag med tjejerna liksom? För det första tyckte jag att de var jättesöta och jag var kär i en tjej som hette Elin. Jag är typ fortfarande kär. Nej men jag skojar, nej men. Alltså, och du vet, och bara liksom när någon var med flickan eller någon liksom här tjejerna här och du vet så bara, det kändes så himla fel. Jag vet att det var inte där jag skulle vara. Allt var bara helt alltså fucked up liksom. Och sen har jag hela tiden tagit min roll i ungdomen och med åren och bara varit jag. Alex är speciell liksom. Jag gick byggskola, bara gått med grabbar. Hur jävla skönt som helst. Och det var fan, nu fastnar jag. Alltså jag har alltid varit en pojke, jag har alltid sett mig själv som en pojke. Jag har alltid vetat vad jag vill ha, vad jag vill vara, hur jag vill se ut, vilken kropp jag vill ha. Och det är det jag har nu. Det är det som håller på att hända med mig nu. Det är det som jag alltid har velat. Utan alltså jag vill inget annat. Jag skulle aldrig kunna leva med mig själv
i resten av mitt liv utan att ha påbörjat det här som jag har, utan att vara där jag är nu. Alltså aldrig. Nej, alltså det hade inte funkat. Jag hade inte velat leva alltså, haft ett sånt liv om det var enda valet alltså. Jag skulle fan dö inombords. Så du måste ju själv ta tag i det här om du har tankar och funderingar på om är jag transsexuell eller liksom hur funkar det? Och det gör du bäst genom att, i det här fallet gjorde jag också så, eller alla gör ju det. Man börjar och få kontakt med en psykiatriker och sen får man remiss till könsutredningsteamet. Och jag tror att den första människan som kan besvara det här, det är du själv. Sen är de även på teamet jävligt bra att också liksom vägleda dig och få fram det här ur dig. Och, alltså, de kommer ju liksom gå in det deep med dig med allt. För de vill verkligen vara säkra på att det här är du. Att du är transsexuell, att du föddes i fel kropp, att du har den här identiteten som du har. För att inte liksom, det ska bli några missbedömningar. Så de är väldigt noga med det här. Nu kom jag in lite på en annan fråga som också jag hade fått. Och då var det, när började jag min könsutredning? Hur lång tid tog det? Ja, alltså nu har inte jag facit för det stod på min telefon här. Jag tror att det var 2013 va, någon gång. Som jag började. Och det gick ganska snabbt. Jag fick komma till könsutredningsteamet direkt. Det roliga var att det var att psykiatrikern trodde att jag var kille och ville bli tjej. Och det är fan det roligaste jag varit med om, alltså helt ärligt. Men jag förstår inte liksom. Jag bara, nej alltså jag är tjej och jag vill bli kille. Eller jag är kille liksom. Det är det jag känner mig som och det jag vill vara. Alright. Så kom jag till teamet. Allt som allt tog det 1 år. Och jag känner inte att de tvekade på mig att jag skulle vara ett fall där det så, shit vad svårt, är Alex verkligen transsexuell eller inte? Vad tror vi, vad tycker vi liksom? Utan jag fick ganska bra respons direkt och jag blev orolig där ett tag när jag visste att man kunde bli nekad. Hon bara, alltså nej, det här är klart. Men du behöver inte vara orolig över att du kommer bli nekad. Att liksom du inte tror på... Det är hemskt att säga det, men vissa får ett nej alltså. Det är sjukt. Men jag fick ett ja typ så fort jag gick innanför dörren. Lite så känns det som. Alltså jag ska inte säga att det var skitlätt och sådär alltså. Det var ganska... Frågorna var ju liksom barndom. Allting på repeat igen. Det är mycket grejer man kanske inte vill komma ihåg. Alltså om sin liksom, familjemedlemmar, uppväxt, det som har gått snett, det som har gått bra. Sådana saker. Men man konstaterade ganska snabbt att man träffade 3 olika tror jag va. Att Alex kommer få alltså diagnosen transsexuell. Det låter så jävla fullt så att man har en diagnos liksom. Det är ju någonting man är, fan. Så jag fick möjligheten att få hjälp och få det här genom liksom frivården och göra mina justeringar som jag vill. Och också värt att nämna, i den ordningen jag vill. Det är ingen som ska behöva göra någonting som de inte vill. Ingen ska behöva gå på testosteron för att få operera bort sina bröst. Jag har hört flera stycken som har kommit och sagt till mig: min kirurg säger så här, bla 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 bla. Vet du vad? Gå till en annan då. För det är inte sant. Du ska välja själv. Det finns en del som bara börjar på testosteron. De gör inte ens bröstoperationen. De väljer inte ens så... Eller de väljer kanske inte ens att börja på testosteron. De gör bara bröstoperationen. Alltså var det typ det jag sa nyss? Jag vet. Ja, ni får ursäkta mitt babbel här. Jag är lite sjuk också så jag pratar väldigt gåta. Men... Alltså det är typ som att säga, det är typ som att de säger till alla bara, men du måste operera en kuk också. Det är exakt jävla samma sak. Det är inte sant. Du väljer själv vad du vill göra. Du väljer själv när du vill göra. Och du ska få ta del av och vara med i besluten hur det ska gå till också. Så är det. Så det gäller att ha lite skinn på näsan när man väl är med i matchen. Det är inte alla gånger man vet vad man har rätt till eller inte. Men du ska inte behöva göra någonting som du känner dig obekväm med eller som du inte vill. Bara för att du ska få
liksom, jag vill verkligen få igenom den här operationen, så då gör jag det här. Bara för att liksom du ska få det. Nej. Okej, hur lång tid tog det? Alltså jag kan inte alla datum i huvudet. Jag har gjort... Det är 2 bröstoperationer jag har gjort. Ja, du ser. Var det också 2013 november eller var det 2014 november? Då tog jag bort brösten. Från att jag hade fått diagnosen transsexuell så tror jag att det tog mer ett halvår, ett år tills jag fick göra mastektomin. Det är jävligt segt. Men det är lugnt för att alltså det var ju gud så mitt allting. Jag vet inte vart jag var någonstans. Jag har ingen aning. Men sorry about that. Det var jävligt... Det första de skrev... Det enklaste för dem, det är så här är testosteron, varsågod. För det är så här. Det kan man skriva ut sådär. Men liksom operationstider och sånt där, det kan ju ta lite tid. Likadant som frysa ägg och hela den biten. Och då blir det så här, om jag får börja med testosteron, och det är verkligen det behovet jag har, då blir det oftast att det är det man tar direkt. Det gjorde inte jag. För jag hade hela tiden mitt mål. Jag ska frysa ägg och jag ska ta bort mina bröst. Varför började jag inte med testosteron? Jo, för att jag ville frysa ägg. 2 år senare har jag fryst ägg 2 gånger i London, 2 gånger i Sverige, och jag började med testosteron. Och jag har ju liksom ändå väntat hela mitt liv, kan man säga, på att komma hit. Men jag vet ju att jag har hela mitt liv framför mig. Och har därför inte stressat med någonting, påskyndat någonting, tagit för hastiga beslut som jag kanske sen skulle få ångra i framtiden. Som det här med barn, det är sjukt viktigt för mig då min biologiska pappa dog liksom när jag var 9 år. Han var adopterad, alltså jag har ingenting på pappas sida, alltså ingenting. Så för mig är det här väldigt, alltså det här är en pusselbit som jag inte kan leva utan. Och när jag framförallt har chansen att göra det här. Alltså jag har till och med sagt det också, skulle det vara enda alternativet för mig att få ett biologiskt barn på, att skulle jag bära barnet själv. Alltså det är så viktigt är det för mig alltså. Och det spelar ingen roll, alltså jag skulle må hemskt dåligt. Jag skulle må så jävla dåligt den tiden. Men det finns inget annat som är viktigare för mig då, och sen liksom att, för det alltså nu, kolla på mig nu, alltså jag har allt. Jag mår bra, jag har allt jag vill ha liksom. Mitt mål är att jag ska vara med min tjej, vi ska få barn tillsammans, vi ska ha en familj. För det är det jag vill leva för, det är det jag lever för. Liksom, jag vill bygga min egen familj, dela min egna lycka och uppleva allt det där. Och för mig det är verkligen mitt mål i livet att jag ska få uppleva allt det där liksom. Och föra mina gener vidare, som sagt. Jag tror ni vet hur viktigt det där är. Alltså, det är väl det för ganska många. Alltså, jag har skrivit ganska mycket om det. Jag har inte pratat någonting om det på sista tiden för att jag har inte bråttom. Jag vet att det kommer hända. Jag har mina ägg i London. Jag har min tjej liksom. Jag har mig själv. Framförallt, jag har mig själv. Utan det så skulle inte någonting av det här vara möjligt. Och första steget alltså, det börjar med dig. Du måste hitta dig själv först. Och så får du ta den vägen som kräver. Jag kommer aldrig ta vägar som är lätta. Då skulle alla hinna på den här jävla telefonen. Alltså jag blir fucking galen på riktigt. Kommer inte kunna ladda upp den här videon sen heller. Du vet inte ens vad jag sa, vart jag var. Fan, var jag någonstans? Ja, jag vet inte. Men som sagt, det är du som styr. Det är du som kan ta kontrollen och ändra på situationen liksom. Det är ingen annan som kommer göra det. Och du kanske känner att allting är fucking hopplöst just nu. Men tro mig, sen kommer du få en mening. Alltså allting kommer få en mening och du kommer liksom bara, fucking allt var värt det. Alltså jag tänker inte på någonting som liksom sen jag var så här. Jag kommer inte ihåg någonting. Jag tänker inte på någonting. Jag lider inte av någonting. Jag mår inte dåligt utöver det saker eller
Utan det är här och nu. Mitt liv börjar nu. Det här är nya Alex. Och det är den här personen jag är. Och kommer vara. Ingen annan, inget annat. Bara mig själv. Oavsett vad någon annan tycker och tänker och säger och har för åsikter. Så står jag kvar, alltid. Det finns ingen som kan komma åt mig med någonting. Det gör inte det. Det kanske kan låta, jag vet inte, kaxigt eller alltså whatever. Jag vet inte, men jag är jävligt säker på min sak. Jag kör mitt, jag koncentrerar mig inte så mycket på alla andra. Jag är inte intresserad av att hon, den gör det, alltså nej. Så jag förstår inte varför de ska vara det eller ha det om mig och mitt liv. Det finns fler frågor, men jag hade bara skrivit ner dem här och det blev ändå en ganska lång video. Antingen så sparar jag dem till nästa eller så förlänger jag den här videon så kan jag filma lite senare också. Annars så hoppas jag att ni gillar den här frågestunden. På klippet här nere kommer du kunna kommentera. Ställ gärna din nya fråga. Och se vad du tyckte om den här frågestunden. Och ja, all kärlek och respekt. Och fan, var stark. Var dig själv. Tja.